min personliga favoritbild. Och det var verkligen inte lätt att välja en personlig favorit. Men om jag måste välja någon så är det den här. Och det är en pojke som heter Alexander som bor i Moldavien av 12 år. Som har gjort den här fantastiska bilden av sig själv och sin katt. Och jag tycker den är helt strålande. Fin med den här katten i centrum. Som verkligen, man får känslan av att det är nästan det viktigaste i Alexanders liv. Sen så har vi ett myller av detaljer. Man kan knappt se sig mätt på den här lilla bilden. Och om man låter blicken stryka här längs med målningens kanter så är det som nästan hela berättelsen om Alexanders tillvaro som vi ser. Det är många katter och det är en hel del magi skulle jag nästan vilja säga också med den här spännande stjärnhimlen. Lite psykedeliskt nästan. Och man kan bara tänka sig hur länge han har suttit och knåpat med den här fantastiska bilden.